stor underhållning bjöds ju på en riktigt tät och tuff kamp mellan två av de förväntade topplagen. Och målen skulle komma om än något turligt. Jesper Ollas ger Brynäs ledningen med sitt första mål för säsongen, 13 minuter in i andra perioden. Jag tycker att vi gör en riktigt bra match idag. Fantastiskt att vi inte gör mål i powerplay. Jag tycker vi spelar ett riktigt bra powerplay. Jag har väl fler chanser också, inte bara i PP utan även 5-5. Jag tycker att vi arbetar kopiöst hårt, samtliga. Vi ligger nära varandra, gör det svårt för Luleå. Honken är bra mål i viktiga lägen. Jag tycker också att i sista perioden så har vi bra koll. Det är väl någon situation på slutet som gör att vi dräller lite med puck i egen zon som blir giftigt och farligt. Men annars så tycker jag att det känns stabilt och tryggt och också en väldigt skön seger naturligtvis. Du nämnde målvakterna. Kan du lyfta fram någon? Jag tycker det är många som är bra då. Backsidan återigen tycker jag vi gör ett strålande jobb. Jag vill nämna allihopa där faktiskt då. Kalle Järnkroka är också fantastiskt bra. Tycker också att Lavander, Harjo och Seb Entefelt sätter prägel på matchen från första byte i första perioden också. Det är svårt att ta ut någon speciellt så därför tycker jag att alla är med och bidrar till den här segern. Märklig match. Mm. Ja, det vill säga inte. Vi har lite otur med studsarna och det far. Vi behöver något turmål för att det ska lossna, verkar som. Ja, det saknas ju verkligen inte chanser. Nej, vi har en del chanser och jag vet inte om det är att vi inte är skärpta. Det tror jag inte kanske, men vi har inte den där riktiga lilla flyten med oss. Man får ge Persson Wenzel i deras mål en liten eloge också. Han gör det bra. Ja, jo, han är duktig så. Men samtidigt måste vi göra några fler mål på de där chanserna vi har. Vad säger du om din kväll? Ja, men det kändes väl bra. Och jag tycker våran femma spelar bra och hela laget. Ja, men vi skapar chanser och sådär. Men ja, det är lilla sista som saknas även i vår femma. Skönt att se att det är riktigt kreativt i alla fall. När ni kommer på isen så snurras det och det händer väldigt mycket. Ja, det funkar bra i våran femma och sådär. Så, nej, men det är det sista lilla som sagt. Med stötsarna. Vad snackade ni om första perioden? Vi gick ju på poäng till Färjestad, men sen så var ju Brynäs tillbaka. Vi kom in där i perioden och var väl inte riktigt nöjda med vad vi hade presterat. Så, men vi ville gå ut och ta över matchen igen och jag tyckte jag vi gjorde ändå. Skandinavium bjöds på en glimt av nyförvärvet Matt Duchesne inför mötet med Brynäs. Och han hade behövts på isen idag med tanke på skadeläget i Frölunda och det faktum att Brynäs stod för det mesta och det bästa i den första perioden. Andreas Turesson och Sebastian Entefelt testade Hudacek i Frölundas mål. På andra sidan hade Martin Johansson bästa läget för hemmalaget, men Robin Ram behövde inte ingripa den gången. Annars en jämn period som slutade 0-0 och 8-8 i skott. I den andra perioden fick vi se en total scenförändring. Frölunda klev nämligen ut som ett helt nytt lag. Och när man fick chansen att spela powerplay så gjorde Christian Bäckman 1-0 till Frölunda. Och i och med det så gjorde seriens näst ineffektivaste lag i powerplay sitt blott första mål på de 16 senaste försöken. Och det där med powerplay, det var en viktig del i den här matchen.
För några minuter senare så bjöd Frölunda in till ett 5-3 spel för gästerna. Något som Brynäs utnyttjade på bästa sätt. Johan Harjo var den som kvitterade med sitt femte mål för den här säsongen. Målet kom efter 8 minuters spel. Och man kan säga att de här utvisningarna blev kostsamma för Frölunda. För i det efterföljande 5-4 spelet så hände följande. Tur och så sitter pucken fri och det är mål! Det är Widing som gör 2-1 i numerärt överläge. Och det är bara att konstatera att dubbelutvisningen får effekt på Frölunda i matchen. Därefter tände matchen till på allvar och det var heta känslor över hela isen. Och ny tackling från Sjöström. Och så bryter det loss ordentligt. Och Sjöström kommer att bli utvisad. Det är 2 minuter för tacklingen i ryggen. Och det är 13-24 och Skandinavium står i brand. I den avslutande perioden var det sedan Brynäs som kontrollerade händelserna mycket effektivt. Man spelade oerhört uppoffrande och Frölunda tilläts endast skapa halvchanser samtidigt som man blottade sig bakåt. Martin Johansson är här mycket nära 1-3, men det blev inga fler mål. Brynäs vann med 1-2 och Frölunda har fortfarande bara tagit en enda 3-poängare på hemmaplan den här säsongen.